I've had a few, but then again, a few to mention. You know I did what I had to do, saw it through without exception. I planned each shattered course, each careful step along the byway. Oh, no, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, where I bit off more than I could chew. Idag kör vi vårt långkalsongsrally 2019. Ja, det är inte kort inte. Nej, det kör vi den 31 augusti. Det gör ni, ja. Ja, så du är alla välkomna då med. Var går banan någonstans då? Nu går han härifrån Lanna badgruva upp till Leken till att börja med. Och sen mot Mullhyttan. Och sen svänger vi av och kör ett kolstopp där borta. Vad är det där? Haspen? Om inte haspen är på, brukar ni säga. Ja, det är en sån haspen som är tänkt från början. Jaså, det är ett namn på en plats? Nej, det är ett namn på våran gård. Jaha, på er gård. Men det är hasp på gården då? Ja, det var en hasp där, ja. Ska du ut och köra eller? Ja. Kör, vad har du för moped? Ja, en italienare som heter Oscar, en viten. Oscar? Ja, på utan, kommer det. Ja, vi kollar. Ja, var det din det där, sa du? Ja, det är en italiensk moped som heter Oscar. Det sitter en fyrvacklad Franco Morini-motor på den som är på 2,6 hästar ifrån Italien, standard. Är han trimmad också? Nej, han är på det. Jag trodde alla var trimmade här. Ja. Nej, den, ja, trimmad är han ju. I Sverige får du ju bara en häst och den där är på 2,6. Jaha, då från jag... Italien. Då. Ja, just det. Fall jag har strypt honom, men det har jag inte gjort. Nej, vilken kompensering. Han är på en körk jag och sköre. Ja. Och sen lite, ja, litet hård kanske. Ja, nej, han är på 2,6. Så. Ja. Jaha, det då. Mm. Är det på Körmoj en sån här liten låda som fanns förr? Nej, det är presidenten som håller i det. Jaha, ja. det måste vara en president i det här. Ja. Det är fint ska det vara. Ja, visst. Mm. Ja, just. Ja, så är det. Hur långa är banan då? 5,2 mil. Alltså mil? Ja. Det blir jobbigt eller? Nej, det är två stopp så det går bra. Ja, ni får stanna vid. Ja, det är lite fika och sådär. Är det trampe på det här eller? Nej. Förhoppningsvis inte. Det var det på min moped när jag åkte till jobbet. Ja, precis. Ja, nej. Jag fick ta över farfars. Ja. Eller farsans eller då. Ja. Jo, ja, då får jag önska lycka till om det inte var något särskilt du ville säga. Nej, det är bra så. Då tackar vi. Ja, tack. Det här är en trevlig moped att åka på. Ja, får kolla den när du åker sen. Ja, får du göra. På bakhjulet? Nej, jag åker inte på bakhjulet. Nej, det är för gammal för. Ja, just det. Vadå? Ja, klart jag åker på bakhjulet men jag framhjul i samtidigt. Ja, då, ja, just det. Ja, jag menar ju så. Ja, just det. Det är bra att du hjälpte mig lite på traven. Ja. Ska du åka också? Ska du köra med? Vad sa du? Ska du köra också? Nej. Du törs inte? Det går för fort kanske? Nej. Han är med och jobbar. Nej, men jag ska hålla kaffet. Ja, det gör du rätt i. Ja. Kan du passa på att dricka lite samtidigt? Ja. Det gjorde jag när jag var. Ja, det gör jag också. Ja, det gör jag också.
Ska du köra någonting? Nej, jag ska ha någon korvstoppet. Jaha, det är där du ska stå? Ja, jag ska stå. Vi sa att du var i lite hydde som du fick gå in utav glas och fönster eller någonting. Du stoppar in genom ett sånt där hål som vi har bort ikring. Ja, det vet jag ingenting om. Men. Nej, hej. Ja. Men ja, det är ett gammalt kloster. Alltså kloster? Ett kloster du ska stå och servera korv. Jaha, och så får det gå stanna och bikta sig samtidigt. Ja, exakt. De som åker trimmat. Ja, där har vi. Ja. Då ser vi, nu måste vi kolla upp det där om det kommer fart, och det ska ju vara kvar lite längre, annars får vi inte bikta sig. Nej, exakt. Är det du som sitter på andra sidan då? Ja. Är det du, du Göte säger du då? Vad 17, du har ju inte trimmat. Nej. Du ska inte sitta här. Nej, jag åker original säger de då. Ja. Är det något annat, sen gör du något mer sen då? Nej, sen plockar vi ihop, sen åker vi hit, sen serverar vi mat, pyttipanna och sen väljer vi ut den finaste moppen då. Det gör jag. Den här tog bra utan här, men är det fin utseende eller? Ja, utseende och originalrenoverat då. Det är så det är. Ja. Ja, lycka till idag. Ja, tack, tack. Jag söker någon tonåring här. Går det bra? Du är tonåring va? Tonåring? Ja, 80 ton va? Ja. Är du det eller? Nej, inte 80 ton. Vad gammal är du då? Jag är 68. 68, men vad som var 80 ton? Eller år heter det kanske? Det var inte här det. Så gammal har vi ingen här. Hur har du fått den så blank? Nej, det är ju ungdomen som kör fortfarande. Jajamän, det är bara 15 och 16. Finns det sådana också? Ja, det är vi. Det är du ju. Ja, ja. Ja, förlåt. Ja, det var lite taskigt av mig att tro att det var över 15. Ja. Oh,